välkomna till ytterligare ett spännande avsnitt av Curiosities-podden. Idag har vi en gäst från Norge, Are Thoresen. Men innan vi börjar så tänkte jag bara poängtera våra gamla vanliga slagdängor. Att det som Are och jag kommer att säga idag, det står för oss själva. Vi representerar inga andra än oss själva och så får man också hantera synpunkter. I övrigt så är vi ju tacksamma då för återkoppling på curiosities-podden@gmail.com eller på Instagram och Facebook där ni också hittar oss. Där ni är ju väldigt välkomna med synpunkter och idéer. Med detta sagt, Are, välkommen. Tack. Har du lust att säga någonting om dig själv till att börja med? Ja, jag är alltså då en norsk veterinär, utdannet i Oslo, veterinärhögskolan i 1979. Och i och med att jag då i många år för det hade utvecklat ett visst klarsyn, alltså en observationsevne av sjukdomsorsaker, så såg jag i löpet av någon få månader i min veterinärpraxis att nästan alla sjukdomar hos dyr är överfört från ägaren. De har sin orsak i ägaren. Mm. Slik att när jag uppdagit det så slutade jag nästan att behandla djur, men gick över till att behandla dyrene via ägaren. Och resultaten var alltså långt bättre än att behandla dyrene direkt. Mm. Ja. Och detta att erkänna människa som orsak till sjukdom hos dyr, det har jag då brukt i min praxis sedan. Men det också ledde till, det var ju då få en insikt i mekanismerna bak det jag kallar translokation. Mm. Alltså en sjukdom går från ett individ till ett annat individ. Mm. Kontra en transformation, hvor sjukdomen förvandlas där den är. Och det jag så då, det startade alltså med att observera det på dyr, det var att detta sker också mellan människor. Mellan vuxna och barn, mellan män och kvinnor och mellan människor och dyr. Och det som är då egentligen en tragedi, en tragedi i alternativ medicin, är att 95% av alla behandlingar innan akupunktur, kraniosakralterapi, homeopati, urteterapi och så vidare resulterar i en translokation. Mm. Och det reiser ett moraliskt spörsmål. Är det då riktigt att göra det? Mm. Och det har jag stridit med i många år för att finna andra måter att göra detta på, andra sätt, slik att man kan transformera sjukdomen och inte translokera sjukdomen. Ja. Ja, det låter ju oerhört spännande, det jag direkt kommer att tänka på som princip när du säger att det är människan som orsakar sjukdom hos djuren. Så tänker jag att det blir ju väldigt logiskt att överföra det på alla klimatdebatter idag. Där man ju nästan skulle kunna utvidga det påståendet eller erfarenheten till att gälla hela naturen. Alltså att ja. Det som vi arbetar med idag är att mycket av de problem är människoframställda. Och då blir det ju väldigt uppmuntrande om vi nu kan samtala om, kan man hitta sätt att hantera det? Alltså går det att göra någonting åt det? Och det intressanta är när jag berättar, kan du säga, vanliga kollegor om detta, så är de eniga när det gäller dressyrhäst. Mm-hmm. Och där har man nämligen sett att hvis ryttaren har ett ryggproblem, så får hästen ryggproblem. Hvis den som rir har en nackeproblem, så får hästen en nackeproblem. Och det förklarar man med att då sitter man på en speciell måte och så får hästen problem. Så det är de eniga. Mm.
Men det jag har sett, för exempel, det var en dressurhäst i Tyskland som ingen fick till. Den hade ett nackeproblem och kunde inte gå i höjre volt, den kunde bara gå i vänstre volt. Och då fant jag ett nackeproblem hos ägaren som jag då rättet på och bad henne omedelbart att ri. Och omedelbart så kunde hästen gå i då höjre volt. Mm. Det är fantastiskt. Omedelbart. Ja. Och det betyder, och det river klar väck det grundlaget att som kollegor tänker att visst man då genom längre tid rir sån så får hästen också detta problemet. Då vill inte det försvunnit omedelbart när jag rättet på nacken. Ja. Så detta går alltså i det livskräftande cirkulation och har en alltså en omedelbar verkning. Det är intressant. Och för jag vet ju nu, har jag ju hört dig, så att jag vet lite grann vad vi ska prata om idag. Alltså, man kan ju då titta på flera sätt att hantera sjukdom eller fel. Alltså, var kommer de ifrån? För det blir ju någon slags naturlig fråga då, varför gör man inte rätt från början? Ja, alltså, vi äter fel, vi lever fel, vi tränar fel, vi tänker fel, inte sant? Alltså, ja. Vi gör en eller annan fel i vår livsförsel som gör att vi får en sjukdom. Mm. Och när sjukdomen först är manifesterad hos ett människa så kan den då translokeras till andra. Familje, vänner, nabo och djur. Så denna första delen, den är ju egentligen, den är man allmän enig om. Mm. Problemet kommer när man då via en behandling går till en akupunktör eller en urteterapeut eller en kraniosakralterapeut och blir kvitt en migräne och tror att den är borta. Mm. Men den då är hos naboen. Det är där jag prövar då att få någon till att förstå att man må göra något annat än att bara behandla den direkt. Mm. Mm. Men jag vet att du brukar ju ganska ofta prata om saker som vi vanliga människor inte nödvändigtvis är hemtama med, nämligen att det finns krafter omkring oss som också är sjukdomsframkallande, framförallt som en slags obalans. Ja, alltså disse, låt säga man dricker för mycket öl, så man får i ett år en kronisk huvudvärk, för exempel. Mm. Och denna huvudvärken är en information i kroppen. Och det är denna information som kan hoppa över. Mm. Och denna information i början kallade jag den egentligen, alltså det var två typer av informationspaketer som jag fann. Alltså det ena kallade jag då en patologisk yin information med egen liv eller en patologisk yang information med egen liv. För jag vill inte kalla dem vad det egentligen var, alltså elementare väsensartade entiteter, alltså de danner en slags en art självständiga individer som kan bevega sig i kroppen och kan hoppa över på andra. Mm. Och det är dessa individerna, de har vi runt oss. Mm. Så när, låt oss säga att en har, det har jag observerat flera gånger, alltså en har fått en behandling eller tar en smärtestillande, denna individ, sjukdomsindividet går ut och så kan han hoppa in på en annan. Och denna andra blir då sjuk. Det var det du tänkte på, ja. Och disse kallte man i gamla dagar, alltså vad ville man kallt hvis man inte hade haft all den tankeutdannelsen man har idag, kan du säga, hvis man så att det var ett väsen, en paket med information, en entitet som hoppet från en person till en annan och så blev den andra sjuk, vad ville du kallt det väsenet? Du ville kallt en demon. Ja, och det var det de kallade demoner i gamla dagar. Det ligger väl nära till hans att börja använda den typen av begrepp när det är någonting dåligt. Ja. Men jag tänker mig också att det har väl alltid pratats om
att det dessutom finns goda demoner, alltså ja, skyddsänglar. Det är inte demoner då, kallas elementarväsner. Ja. Ja. Och det är väl mer att försöka reda ut någon slags förståelse kring, eftersom vi inte ser de här. Ja. Hur kan jag hitta liksom något sätt att förhålla mig till saker som jag inte ser? Vi är ju på något vis vana som människor, materialister i sinnevärlden idag, att ser jag inte så förhåller jag mig så att det inte finns. Mm. Hvordan man ska förhålla sig till dem? Ja, jag tänkte det första är ju hur gör jag... Du säger att du ser dem, hur ska jag... Jag ser dem, ja. Ja. Och då tänker jag, hur har du gjort för det? Eller ja. Kan jag göra det också? Ja, alltså då har jag... Från jag var liten har jag brukt en... Jag visste inte den gången att det var egentligen en metod till klarseende. Och det gick ju alltså 60 år för jag förstod att den var det som beskrivs som den nordiska vägen till klarsyn. Men helt från jag var 5-6 år, så för jag var nämligen enbarn, hade få vänner och gick mycket ut i skogen. Mm. Och dessutom hade jag denna förmågan att förundras över ting, slik att jag blev så på ett trä, så förundret jag mig över trä och på något så måtte hensatte mig in i trä. Mm. Mm. Försatte mig, skulle man kunna säga. Försatte mig, ja, in i trä, eller på engelsk faded, alltså fejdad in i trä. Och när jag gjorde det, så dukade upp andra väsner. Mm. Och i början så var de lite skrämmande. Och det tog väl faktiskt 20 år för jag blev helt van till det. Mm. Men alltså jag kunde alltså fejde in, alltså eller försätta mig in i på många måter. Och en ting var när jag spelade schack med min far, så likte jag aldrig att börja med schacken. Mm. Jag ville att han skulle ha vit. Och jag skulle ha svart. Mm. Och när han då hållt en bonde i varje hand, och så skulle man göra sån, så fick man vit eller svart. Och alltså, faktiskt talat, alltså de 100 gånger efter varandra valde jag svart. För jag kunde faktiskt se de svarta brickorna inne i handen hans. Mm. Och han förstod aldrig det. Varför i all världen klarade du att få svart varje gång? För mig var det helt upplagt. Ja. Jag såg det ju. Jag trodde inte det var något rart en gång, alltså något onaturligt. Och då jag var runt 20 eller 21 år, så fortalte en läge mig, en antroposofisk läge, Margit Engel, ja, fortalte mig, du vet att det inte är naturligt att se genom henne, sa han. Du vet väl det? Då plötsligt då för mig, nej, självsagt är det inte naturligt. Men om du tar en inbota materialist som mig, som inte ser genom händerna, kan du har jag... ingen iboende material. Ja. Hur ska jag göra? Kan jag lära mig det där? Ja, det är ju nämligen det att fejde. Eller hen... Mm. Ja. Vad är det bästa svenskåret? Försätta dig in i trär. In i skyer. Mm. In i planter. In i det vita snön. In i den gröna naturen. In i den blå himlen. Mm. Och nämligen akkurat den metoden är skildret av Rudolf Steiner, hvor han beskriver hur man kan komma över terskeln till den andliga världen ved att försätta sig in i särskilt disse tre, alltså den vita snön, den blå himlen och den gröna ängen. Jag kommer ganska nära, jag tränar på våran katt. Till exempel... Det hände senast i morse. Vanliga fall hon är ute på natten och kommer in med presenter i form av möss. Och då brukar hon stå utanför och jama. Men i morse, för det brukar jag höra. Men i morse så vaknade jag och jag skulle bara gå ut. Och då stod katten där. Så jag tror inte att hon hade jamat. Och då tänker jag att det här börjar ju liksom, där kan jag förstå den här känslan av att man känner på sig. Ja. Och det är något som blir starkare när man blir van med att försätta sig in i ting. Ja, jag kan föreställa mig att man kan träna upp en sån oh ja.
förmåga. Oh ja. Och den kan man bruka på alla ting. Mm. Man kan bruka den till att, ja, för exempel, det var också någonting min far förundrades över. Jag sa alltid, i morgon må vi raka bladene, för i morgon blir det snö och de som kommer efter, de kommer upp på snön. Mm. Vem visste du att det kom snö sedan dagen efter? Mm. Alltså man kan förutse väder, man kan göra slike ting. Det blir också av och till kan det bli obehagligt. Jag husker en gång jag höll ett kurs i Italien. Och så skulle vi ha en fridag och då drog vi till kusten, alltså italienska kust. Mm. Och så skulle vi ut och simma och så för denne nämligen hensätta sig in i gör jag alltid. Jag gjorde alltid, jag gjort det i 70 år. Antar jag, jag började väl när jag var 5 men det var så 65 år. Så plötsligt stoppade jag och sa jag kan inte bada. Havet skriker. Havet skrek. Och jag blev sittande på stranden och de andra var ute och badet. Simmade. Och så kom de nyheterna att det var en båt med flyktingar som hade vältet rätt utanför och alla hade drunknat. Alltså för det tar då havet upp och hvis du går in i vattnet så hör du skriken. Ja, för exempel. Nu tycker jag för min del att jag kan hantera frågan. Nu ska vi gå in i de här demonerna. Och för att nu har vi kanske lite klarlagt då förhoppningsvis för våra tittare att man kan ha någon slags förståelse för hur man gör. Ja. Och då kan jag ju utan problem acceptera att du verkar ha tränat på det här. Mm. Så då börjar det ju bli lite intressant vad du ser. Till exempel där du tänkte börja precis med translokationen och de väsen som rör sig. För annars är ju en slags fråga hur sjukdomen hoppar från mig till dig. Mm. Och då menar du att det kan du se att det är något väsensartat som för över. Rätt och slett hoppar över. Ja. Och hur ser det ut? Eller vad är det för slags väsen? Det är alla dessa väsnena är lite forskjellige. Det är som oss. Vi är alla forskjellige. Men de har alltså en evne till att sväva i luften. De är inte bundet av gravitation. De har ingen moral. De önskar bara att vara ett sted och vegetera. Och de har någon har en viss struktur i utseende. Och andra har nästan ingen struktur. De är bara som en slags levande garnnöste. Mm. Men det är alltså alla forskjellige. Och de är av alla forskjellige störelser. Det största jag har sett är väl kanske 20 meter. Och det minsta jag har sett är väldigt, väldigt liten. Mm. Men de sätter sig på olika ställen. Och har de liksom någon så att säga, förkärlek för vissa ställen? Eller kan man sortera dem på något ja, vis? Ja, alltså det är de som, för exempel, jag undervisade detta i Frankrike för några få veckor sedan. Och då var det han som körde mig runt, eller han som hade hämtat mig då. Han hade ett apparat som kunde ta bort smärta i armen. Så han hade, det var forskjellige lag, och det var guld och sölv och kondensator och taggen och inte sant. Så han tog bort det och så la den på bordet. Och då såg jag det steg detta väsen upp av denne, gick runt i lokalet och in i högre skulder på en dam. Samma som han hade tagit den högra armen alltså. Och hon, oj, liksom gjorde så han fick ont i armen. Så den hade då en förkärlighet för högre arm. Mm. Och det är väldigt vanligt. Det förstår jag för så vidt. Ikke någon har förkärlighet för ett bröst som då har bröstkräft. Någon har högre arm som gör ont i armen. Andra har migrän och så vidare och så vidare. Det är väldigt forskjellig. Ja. Och jag må nämna en ting till. När jag då på kongresser har i det senaste har han fortalt om detta. Och de som driver då med alternativ medicin säger nej, detta är ju helt omöjligt. Det betyder ju att vi skadar. Så har det alltid, eller de tre gångerna jag gjort det, stått upp läger från Taiwan eller Kina
och sagt att detta stämmer det han säger. Mm. Vi vet om detta, men vi bara har inte fortalt er det. Mm. För det tror inte på slikt. Och jag husker en av de taiwanesisk veterinär jag gick till efterpå, eller var en läge, jag vet inte. Så sa jag att det är väldigt fint att du erkänner det. Men när du vet att det sker, varför förändrar du det då inte systemet? Behandlingssystemet? Mm. Och då såg hon på mig, då blev det lite sån smala ögonen, vid runda, och hon sa, förändra systemet? Det var utänkligt för en från Taiwan. Mm-hmm. För att de är så bundet av detta tusenåriga system. Tradition. Långt mer än vi är. Ja. Men kan man göra någonting åt? Jag vet att du pratar om translokation. Det är det vi har pratat om nu, att det hoppar över. Men att man kan förvandla de här svårigheterna, eller väsendena till och med. Ja, så i 20 år var jag då, alltså jag fortalte inte mina kollegor om detta för jag hade en metod till att förvandla det. För jag kunde inte bara säga att det är translokerar punktum. Mm. Jag måste ju kunna säga något mer, för ellers så skapar det bara frustration. Så jag sökte i 20 år efter en måte att transformera och inte translokera. Mm. Och den fann jag till slut i begreppet eller i behandling av mittpunktet, som jag kallar alltså mittpunktet. Det är mitt emellan överskudd och underskudd. Alltså i alternativ medicin, i akupunktur, i kraniosakral terapi, allt det är det opererar de med att någon symptomer har med överskott att göra och någon har med underskott. Så det är ju försvitt i vanlig medicin också. Det är väl ganska logiskt. Ja. Och någon skolor behandlar överskottet och någon skolor behandlar underskottet. Mm. Och det jag fant ut efter 20 år, det är att hvis du behandlar mitt emellan så försvinner både överskott och underskott. Men de translokerar inte, de transformeras till något icke patologisk, icke sjukdomsframkallande. Och detta mittpunktet är det jag då nu i flera år har brukt i behandling. Alltså icke behandla symptomen, men bara behandla mitt emellan. Mm. Alltså det låter ju väldigt logiskt om man tänker sig i ett vardagsliv. Där ja. Pratar man ju också om att uppnå någon typ av harmoni och balans i livet. Det tycker jag man läser i tidningarna varenda dag. Ja. La oss säga man har två unga pojkar som slåss. Så kan du gå på den ena och fika till han. Mm. Eller du går på den andra och fika till han. Men det gör att de väntar till du har gått och så börjar du slåss igen. Ja. Eller du kan ställa dig i mitten och säga, hör här, sån och sån, sån och sån. Mm. Och jag tänker, alltså om man tar vardagliga problem med invandring eller någonting annat, så blir det lite samma sak. Alltså är det överskott eller underskott? Men det finns ju någon typ av balans. Ja. Sen om man kallar det för integrering eller... Ja. Så det gäller ju i alla frågor att hitta den här mittpunkten, tänker jag. Och då blir ju en spännande fråga igen då, hur gör man? För att finna mittpunkten? Ja. Ja, alltså det började med att jag då började att se på människor. Mm-hmm. Och då såg jag, rätt och slett, man kan se mittpunkten utifrån den metoden jag har beskrivit. Mm-hmm. Man kan föra den. Man kan faktiskt lukta den. Mm-hmm. Man kan höra den. Alltså när man vet vad man lukter efter, vad man hör efter, vad man känner efter, vad man ser efter, så kan man faktiskt se den. Men man måste först på något sätt veta vad man letar efter. Det är som att ha mistet en liten ting. Om du inte vet hur den ser ut så finner du den inte. Nej, det är klart. Men visst. Eller för exempel, alltså, jag hade ju gått i skogen mycket och jag hade aldrig visst vad trompetkantarell var. Mm-hmm. Och jag hade aldrig sett den. När jag fick grejer på att den såg sån ut, då såg jag hundrevis. Mm-hmm. Och kunde samla väldigt goda måltider. Det tror jag vi alla känner igen. Ja. Jag brukar leta efter kantarell, vanliga kantareller. Ja. Och inte den trompetkantarellen. Mm. Den blir borta. Ja. Men om man vet hur den ser ut så finner du den.
Precis. Och det samma är det med dessa tingene. När du vet egentligen vad du letar efter, så är det många måter att finna denna mittpunkte på. Men vad tittar du efter då? Jag vet inte, vi kanske inte ska bli så privata, men annars... Nu vet jag att dessa demoniska väsenden, de har en viss struktur, en viss bevegelse, en viss utseende, utsjånad. Och det jag ser efter är då det rummet mellan dessa. Och där ligger alltså den helbredande kraften, den transformerande kraften. Den translokerande ligger här. Den transformerande ligger i mitten. Och i och med att denna alltid ligger i mitten, och den ligger nära hjärtat, så kallar jag den ofta för alltså en Kristuskraft. Fordi Kristus är nämligen alltid placerad i mitten. Till och med på Golgata med tre kors i mitten. I The Sacred Heart, Sacre Cœur, mitten. I där två eller tre är samlet i mitt namn, där är jag mitt ibland eder. Och så vidare. Och också denna statuen av Steiner och Edith Marion, hvor Kristus är avbildet i mitten mellan Lucifer och Ahriman. För nämligen dessa två överskuddsstrukturerna av yang-karakter, eller underskuddsstrukturen av yin-karakter som jag nämnde, de kallas inom antroposofien för arimanske strukturer. Det är gossen här nere. Det är gossen här nere, ja. Eller luciferiske strukturer som är gossen här uppe. Och du ser, detta är inte egentligen människor, men det är strukturer. Det är dynamiska aktivitetsstrukturer som skapar, då när dessa blir för starka, så skapar de sjukdom. Och om man då stärker mitten, som är representerat vid Kristus, så vill disse då pressas från varandra, och en sjukdomsframkallande effekt, den sjukdomsframkallande effekten försvinner, och sjukdomen då transformeras till något nyttigt. Och då tänker du att metoden är den, så att säga, att lokalisera som första, för att sen kunna... Ja, först vet om det. Ja. Först erkänna problemet med translokation, så vite om dessa strukturerna, så lokalisera, så behandla mitt emellan. Och det blir lite den här gesten då, så att säga, att hålla isär. Skiva bort, ja, hålla isär, ja. Och kan du säga någonting mer om var hittar jag den kraften i mig själv, eller hur kan jag känna igen den, eller hur kan jag lokalisera den här mittenkraften? Ja, när du då har gått i sig trinnene, alltså först definiera problemet, så vita om dessa krafterna, och så uppöva kanske ett visst klarsyn eller en viss känsla eller en lukt, så finner man det då hos mer och mer hos dyr och människor, och så blir man också klar över det hos sig själv. Och då kan man också behandla sig själv. Okay. Man kan aktivera den hos sig själv. Och de här krafterna, så att säga, hittar jag dem på andra ställen också än bara mig själv? Ja, och nu vet jag vad du vill fram till. Nämligen, och det var ett chock för mig första gången det skedde. Det var en stall i Tyskland hvor alla hästarna var sjuka på grund av en 4G-mast som stod rätt vid sidan av stallen. Alla hade vondt på samma ställe, och det var så upplagt denna masten. Så föreslog en av studenterna, varför inte behandla mittpunkten i masten? Och för mig tänkte jag, ja, varför inte? Det var egentligen en ganska ny tanke på mig. För jag hade aldrig sett på masterna med det för, alltså, när man har ett visst klarsyn, så må man på en måte bestämma sig för att se efter det man ser efter. Man kan inte bara se sig runt och så ser man det. Man må
man må fokusere. Så da fokuserte jeg på masten og slo på klarsynet, og da så jeg disse kreftene også i masten. Så behandlet vi midtpunktet, og alle hestene var bra. Smerten var borte på 20 minutter, og alle de forskjellige halthetene var borte på 2 uker. To vekker. Og dette varte i flere år. Ja. Men det her behandla midtpunkten, det er der någonstans som det börjar bli intressant om vi pratar saker i omvärlden. Ja. Altså, hur gör jag då? Ja, da må man altså først, som er de samme 4 trinnene, først må man vite at det er et problem, så må man definere det, så må man bli klar over omtrent hvor de er, og så må man stärke midten ved din egentligen en god intention. Okay. Man må på en måte ville åpne midten for denne Kristuskraften. Og da åpner den seg. Så att mitt bidrag är egentligen att identifiera och sen skapa ett rum för att få den hjälpen. Ja. Det är inte så mycket jag själv som gör egentligen. Du öppnar på något ett rum och så må du ha alltså en intention att detta är för Kristus. Akkurat som hvis jag reiser mig för en stol på en dam eller en gammal man, så är min intention att han ska sitta där. Och då sker det som regel, men hvis en ungdom kommer plötsligt och sätter sig ner, då blir jag ju förbannad. Och hiver han veck och säger varsågod, detta var på en gamle man. Alltså det kan ske. Men för att jag kan känna igen den här principen nu när vi pratar mer ifrån undervisning till exempel. Jag har jobbat mycket med funktionshindrade, funktionsvarierade ungdomar, och där har ju känslan varit väldigt tydlig när det går bra. Det är inte jag som har gjort det. Jag har så att säga, genom min förberedelse och genom min erfarenhet kunnat se till att det är någonting som händer. Den känslan har varit ganska tydlig. Så den förknippar jag ju med ett sånt här fenomen. Så därför kan jag känna igen en sån här. Men jag tycker att det blir extra spännande i det här sammanhanget om vi nu går lite vidare med saker. För att många människor idag är ju väldigt bekymrade för 5G, mobiltelefoner, solenergi, ja, och så vidare. Men jag vet att du tänker lite annorlunda kring sådana fenomen också. Det är lite spännande att höra kring dina tankar runt det där. Ja, alltså efter att jag då hade den upplevelsen med den massen, så började jag att behandla då alltså de som är allergiska mot en mobiltelefon, så började jag behandla mobiltelefonen, alltså öppnade mitten. Och plötsligt är allergin borta. Det samma kan du göra med mat, nötter. De som är allergiska mot speciella nötter, du kan göra det samma där. Du öppnar mitten. Det samma med 5G-master. Alltså alla dessa tingene kan du tar bort det patologiske, du tar bort det sjukdomsfremkallende ved å öppne for midten, midtenkraften, Kristuskraften. Og det betyr at det er ikke... Ja, og så kom det et stor opplevelse. Det var altså en vitenskapelig innstilt australienser som hadde installert solcellepaneler på taket og hadde gått da med kronisk huvudvärk siden det. Dette var viktig for meg. Og han hadde målare, metare, så han visste det var så sterkt felt, og altså han kunne alt det der. Og så behandlet jeg midtpunktet på disse solcellepanelene. Og så ringte han meg opp etter noen få vekker og sa at du, det der du gjorde, det verket ikke. Nei, sa jeg. Ja, nei, fordi at feltet er like sterkt. Och jag satt och tänkte lite, och så sa jag, ja men vad med din huvudvärk? Nej, den är borta. Alltså här har du en intelligent man som är så upp i sin vetenskap att han egentligen inte tänker logisk. Och han, det var ju huvudvärken som han var problemet. Och det gav mig alltså när detta sjönk in. Ja, det är bra. Ja. Så förstod jag ju, fattade jag att det är inte fältet eller strömmen
eller elektromagnetiska strålningen som är skadlig. Men det är disse elementarväsenden som jag har beskrivit som kommer med dem. Det är inte hånden min som är farlig. Det är när jag knyttar och slår till dig. Då är den farlig. Eller jag håller en kniv. Då är den farlig. Det är inte strömmen som sådan. Det vill säga att vi kan då skilja strömmen eller elektromagnetiska strålningen eller 5G eller vad du vill från disse patologiska krafterna och därmed bruka telefon. För exempel, det är ju ganska upplagt, jag tänkte ju då på det efterhvert, när jag då tar bort fältet eller tar bort detta från mobiltelefon som gör att man kan snacka i den utan att få allergiska reaktioner. De kan ju fremdeles snacka. Det är så upplagt. Men du har väl ett translokationsproblem där också, antar jag? Nej, när du öppnar mittpunkten så transformerar du. Du translokerar inte. Nej. Det är det som är viktigt. Okay. Och det gör ju de som, det är en del som driver och avstör hus och avstör det ena och det andra och lägger upp koppartrådar och forskjelliga symboler och allt det. Det translokerar. Men öppnar du mitten så transformerar det. Nej. En annan sån här fråga som ju dyker upp på något vis är ju en mängdfråga. Alltså hur många solceller duger min mittkraft till? Om man nu kan förenkla frågeställningen. Jag antar att det har någon form av relation till vars och ens förmåga. Alltså att du kan transformera flera eller större problem än vad jag kan. Jag vet inte om man kan vara så enkel. Jo. Det stämmer. Men då är det ett god parallell att tänka på ungdomskriminelle och polis. Alltså det håller inte med en polis i Göteborg. Inte i Stockholm heller. Så du må ha ett visst antal. Ja. Och när du kommer över en gränse så börjar du få bukt med det. Och när du får ända mer så får du helt bukt med det. Alltså det är inte nog att jag gör det. Eller du gör det. Alltså alla som har då en energetisk moralitet eller en insikt i detta må då göra det. Alltså detta är en felles uppgave. Ja, ja. För det är väl en tänker jag en viktig del kanske också till våra lyssnare och tittare. Alltså att det är ju väldigt viktigt att det inte blir ett eget korståg. Ja. Utan att ju, det vore ju intressant och nästan experimentera med det. Gärna skulle ju kunna vara ett bra område att prova. Om det på det här viset går att åstadkomma en lite större effekt. Ja. Och det är ju klart, någon poliser är viktigare än andra poliser. Men alltså, en är alltid för lite. Ja, jag tänker polisexemplet är ju bra, för om det är en väldigt provokativ polis så brukar ju slagsmålen eller oroligheterna blir större. Ja. Men en erfaren kan hantera det lite annorlunda. Ja. Och om man nu transformerar, det är väl kanske mycket sagt, men man försämrar inte. Nej, alltså detta med polis är ganska intressant. För exempel i Amerika, hvor de kastar bara in i fängsel och inte gör något mer. Ja. Så kommer de ut och är ända värre. Ja. Men i Skandinavien så prövar vi att transformera de kriminella. Ja, jag vet att Kanada, där de har jobbat väldigt mycket, alltså kriminalvården, med att ha en annan hållning till kriminella. Ja, när jag sa Amerika så menade jag USA. Ja. Men så det är väl ett spännande liksom att undersöka. Men jag tänker så här, kanske mot slutet skulle man ju sticka ut huvudet ännu längre, för det finns en tredje gosse. Eller nu för tiden i Sverige måste man säga hen. Man vill inte säga gosse, det är fel. Det finns en du brukar kalla det för en ny kraft. Ja. Alltså i alla år har jag observerat disse två krafterna. Alltså de luciferiska demonerna kan man säga, och de arimanska demonerna. Överskott och underskott. Ja, och jag har skrivit en bok om det som heter Demons and Healing. Utgitt på Temple Lodge, hvor jag beskriver allt det här. Men i de senaste tre åren kanske, så har det kommit till syne mer och mer en tredje kraft. Som Steiner beskriver som Asuras. Han, det är väl ett gammalt hindiskt sanskrit namn? Stämmer. Ja. Och han nämner det mest och han beskriver det icke mycket. Fordi
på Steiners tid så var ikke de egentligen mye til stede. Nei. Altså mye har forandret seg på 100 år. Elementarverdenen har åpnet seg mye mer. Det er forskjellige innbyrdes forhold mellom erkeengler og arkai. Vidar har kommet opp. Mikael har kommet enda høyere opp. Og Asuras har kommet inn. Og det er en tredje kraft som bevirker sykdom. Og den er nesten mer alvorlig enn de to andre, fordi at de gjemmer seg bedre. Okay. De gjemmer seg nemlig i blodet. Det vil si de kan bevege seg lettere, og de er ganske nærme hjertet, så det er nå en ny utfordring som jeg jobber med. Ja. Og jeg har ikke så mye å si, jeg har en del å si om det, men ikke så mye som jeg ønsket å kunne si. Nei. Nei, jeg gjør meg litt egne tanker kring det der også, både med hjelp av deg, men even annars. For det finnes jo en slags historisk utveckling av problem också, när man kan säga att den här luciferiska överskottskraften kanske är lite äldre, bort mot 1800-talet, början på 1900-talet, med andra världskriget, Hitler och så vidare, kommer ju en annan slags nationalism som ju har funnits tidigare. Det började ju också intressant nog på 1870-talet och så vidare i Tyskland. Men idag finns ju de krafterna kvar, så de ligger ju också som en ström. Mm. Men det finns ju ett antal nya fenomen som ju inte är nationalistiska till sin karaktär. Jag tänker både ekonomiskt, alltså med så att säga finanspengars utbredning i världen, som man ju beskriver som just en ström som egentligen ingen har grepp på. Mm. Och det är sådana oerhörda mängder, och den flyttar sig blixtsnabbt över hela världen. Och där kommer du in i det asuriska. Det är det jag tänker, och artificiell intelligens är ytterligare en sån här. Mm. Och där tänker jag faktiskt på en av de kändaste artificiell intelligensforskarna, en svensk som heter Max Tegmark. Han är för övrigt Waldorf-elev också. Han har sagt att mänskligheten eller människan måste nog bestämma sig för hur man ska använda det. Mm. Han har sagt något, tycker jag då, likartat med det du säger. Mm. Nämligen, det är inte artificiell intelligens i sig, utan det är hur. Mm. Och hur vi underordnar oss och vilken kraft vi kan sätta emot. Mm. Så där tänker jag just att de här Azuriella eller Azuras, de verkar på ett område som dels är så stort och så snabbrörligt och så mångfacetterat, så det går inte med ett vanligt förstånd att förstå. Ja. Alltså, till exempel, det går inte att förstå hur mycket pengar det finns. Och det är samma sak, hur fort beslut tas inom en artificiell intelligens, det går inte att förstå. Mm. Inte för mig i alla fall. Sen. Och där kommer Azuras in, och den kommer också in i pandemier. Ja. Alltså det som alltid har med hela världen att göra. Ja, klimatfrågan. Alltså, klimatfrågan, pandemier. Och siden vi är i Sverige så kan jag ju nämna något jag inte har nämnt för dig. Nämligen när jag var och hållit ett kurs i Italien, så kom en demonstration med Greta Thunberg förbi. Mm. Ja. Och då såg jag att över detta demonstrationståget så svävde det en arkaisk skikkelse, alltså en ängelväsen som omfattade hela jorden. Mm. Då tänkte jag att wow, för många kritiserar ju henne för det ena och det andra. Då tänkte jag wow, hon är verkligen någon. Mm. Jag ska bara förklara, man brukar prata om tre steg och flera, men änglar, ärkeänglar och det högre stående, så att säga, väsen som då i tidsandar, som då skulle ha samma karaktär, att de är över nationella eller i hela våran tid. Ja. Så är detta väsnet. Det var på sommaren i 2019. Mm. Och så kom då, men så blev inte hennes impuls tatt upp. Och hon blev missbrukt på olika måter av intresser och en och andra. Mm. Alltså det, men det har egentligen ingenting med saken att göra.
alle prøvde å misbruke Jeanne d'Arc også, mm. men hun var fremdeles Jeanne d'Arc. Mm. Mm. Altså Joan of Arc. Mm. Jeanne d'Arc, det heter det på svensk også. Ja. Og det samme med Greta Thunberg, hun var faktisk overskygget av en arkai. Mm. Jeg så det, jeg sto der på fortauet med store øyne og så på dette her. Og så ble ikke dette tatt opp, og da kom nemlig senhøstes 2019, kom covid. Mm. Og den ble styrt også av en anti-arkai, mm. altså en assyrisk. Og den lignet til forveksling den som hadde svevd over dette demonstrasjonstoget. Mm. Så det var de motmaktene svar på at ikke vi tok opp dette. Og det interessante er jo at den bevirket mye av det samme som hun prøvde å få oss til, nemlig slutt å reise, slutt å fly og så videre, så det var egentlig ganske utrolig. Ja, det er spennende. Og denne sykdommen hadde da en virkning også med å åpne manges øyne for det spirituelle. Det er mange som har opplevd den covid som en portal som åpner til en djupere innsikt av den elementare verden. Och jag tänker att där vill en det blir en bra avslutning på något vis, för att det blir lite förhoppningsfullt in i framtiden tillbaks till den här så att säga, lokaliseringen av problemet har vi ju försökt att spå nu, och vi har ju också beskrivit en del av de krafter man kan använda. Så jag säger som om det var Obama eller någon annan, let's do it. Mm. Det är våran uppgift. Yeah. Förhoppningsvis inte bara din och min. Ja, jag tänker att det kan väl vara en avslutning. Vi tackar den här fina statyn för att den har hjälpt till under det här avsnittet. Tack, Karin. Och tack till dig. Ja.